musikkåren. Välkomna ska ni vara till veterandagen 2021. Vi befinner oss söder om Stockholm, Berga slott. Och vid min sida är jag väldigt glad att ha dig. Tack. Daniel Nibling från Försvarsmaktens veterancentrum, också projektledare för den här dagen. Ja. Ja, det var ju en makalös sommardag vi fick. Ja, helt fantastiskt. Så som det har regnat och regnat och så fick vi den här solen. Det känns fantastiskt och inte minst att få stå framför den här makalös fina byggnaden som stod klar 1915 med samma arkitekt som Stockholms stadion. Ja, det stämmer. Och det ser man ju om inget annat på teglets karaktäristiska färg. Idag är slottet i marinens ägo och vi har fått förmånen att få låna den idag för att högtidlighålla veterandagen. Det är vi väldigt tacksamma för. Ja, idag är ju en väldigt stor dag för veteraner, både militära och civila. Och 29 maj har blivit just den dagen då vi hyllar och lyfter fram veteranerna och uppmärksammar dem och inte minst deras anhöriga. Och sen 2012 så har veterandagen statsceremoniell status och det innebär att hans majestät konungen lägger ner en av kransarna uppe vid monumentet. Och han delar också ut krigsdekorationer som personal har gjort sig förtjänt av. Ja, det stämmer. Och det är en stor dag. Internationellt så uppmärksammar vi den 29 maj som International Day of United Nations Peacekeepers. Och bakgrunden till att det blev just den 29 maj var att det var den dagen 1948 som FNs säkerhetsråd fattade beslut om den resolutionen som ledde fram till den allra första insatsen i Mellanöstern. Just det. Och sen 2018 så har det också blivit flaggdag, allmän flaggdag. Det känner man inte riktigt till, Nej. Men idag på bussarna så såg man det så fint i stan. Men vad skulle du säga, Daniel? Varför är den här dagen så viktig och stor? Ja, som jag nämnde så har ju Försvarsmakten bidragit till internationella insatser sedan 1948. Och för att sätta det lite grann i numerär, så sedan 48 så är drygt 66 000 svenska kvinnor och män som tjänstgjort för FNs räkning och bemannat mer än 110 000 befattningar. Och en av alla de 66 000 är du. Ja. Var har du varit posterad någonstans? Jag har varit i Kosovo 2001 och 2005. Och så har jag varit i Afghanistan 2010 och 2014. Då får vi passa på att tacka för din insats. Tack. Jag och många kanske tänker på främst militären när det pratas om veteraner. Kanske inte riktigt tänker på att det också gäller svenska civila myndigheter som också sänder personal i FNs fredsbevarande insatser. Det är polis och åklagarmyndigheten. Det är åklagarmyndigheterna, det är Domstolsverket, det är Tullverket, det är Kriminalvården, det är Folke Bernadotteakademin. Och MSB, Kustbevakningen och Sida. Ja, och den här dagen är ju till för att hedra dem alla. Mm. Och inte bara veteranerna utan också deras anhöriga som många gånger gör en minst lika viktig insats här på hemmaplan. Mm. Och nu är det hög tid att lämna över till dagens ceremonimästare, kapten Mattias Henriksson. Välkomna till högtidlighållandet av veterandagen 2021. Under ceremonin kommer vi bland annat att få höra tal av riksdagens talman, försvarsministern och överbefälhavaren. Vi kommer att lyssna till musik framförd av Livgardets dragonmusikkår och fältartisterna. Och vi kommer dessutom att få se inslag med kransnedläggning och utdelning av Försvarsmaktens förtjänstmedaljer som skedde tidigare idag vid veteranmonumentet på Djurgården. Alldeles strax kommer hans kungliga höghet prins Carl Philip, riksdagens talman, försvarsministern och överbefälhavaren att anlända. Återigen, varmt välkomna. Får jag be alla att stå upp. Giv akt! Blås appeller!
anmälan. General, fanvakt ur livgardet, enligt order. General, livgardets dragomusikor, enligt order. Parad för fanan. Armen, gevär, lystring, ställ. Och hedersgästerna här idag är Charlotte Svensson, generaltulldirektör. Tullverket har personal som arbetar utomlands och är därför representerade här på veterandagen. Sven-Erik Söder, generaldirektör Folke Bernadotte-akademin. Folke Bernadotte-akademin är myndigheten för fred, säkerhet och utveckling. Och lite senare i programmet kommer vi få att veta mer om deras verksamhet. Och så Morgan Olofsson, kommunikationsdirektör på MSB. MSB som stöttar vid kriser i Sverige och utomlands. Just nu bland annat coronakrisen i Indien och har även närvaro i Mali. Martin Holmgren, generaldirektör Kriminalvården. Kriminalvårdens internationella verksamhet bidrar bland annat med experter till fredsinsatser i konfliktdrabbade länder. Och så Thomas Rolén, generaldirektör Domstolsverket. Sveriges domstolar har ett internationellt arbete och en del domare även tjänstgör även utomlands under kortare eller längre perioder. Petra Lund, riksåklagare. Det internationella arbetet är viktigt idag när världen är så internationaliserad och digitaliserad. Och att brottsligheten är mer och mer internationell. Anders Thornberg, rikspolischef. Knappt 100 polisanställda tjänstgör i polisens utlandsstyrka. Och så general Sverker Göransson, ordförande i Sveriges veteranförbund. Sveriges veteranförbund förenar alla svenska civila och militära veteraner före, under och efter insats. Och så kommendör Mats Fågelmark, chef för Veterancentrum. Och Veterancentrum ger stöd till Försvarsmaktens veteraner och deras anhöriga före, under och efter insats. Och nu lämnar vi åter över till ceremonimästaren. Tal av riksdagens talman. Ers kungliga höghet, försvarsministern, överbefälhavaren, veteraner och anhöriga, mina damer och herrar. Under veterandagen hedrar vi alla de kvinnor och män, civila och militärer, som varit och som är beredda att utstå personliga risker och umbäranden för att bidra till en säkrare och bättre värld för oss alla. Idag, veteraner, är er dag. Idag hedrar vi era uppoffringar. Idag hedrar vi era anhöriga saknad och oro. Idag hedrar vi minnet av dem vi förlorat. Vi gör det idag, men också alla dagar. Vi står fortfarande mitt i en kris som omfattar inte bara vårt land utan som är global. Pandemin har skördat liv och slagit mot hälsa och försörjning. Den har berövat oss trygghet, vardag och vanliga mänskliga möten. När vi kastas ut i kris prövas såväl samhällets beredskap, system och strukturer som individens motståndskraft, medmänsklighet och ansvarstagande.
Jag fylls av både stolthet och tacksamhet när jag ser alla som kämpar för att fullfölja sin uppgift eller som sträcker ut en hand till en medmänniska. De ger prov på de egenskaper som behövs också i ert uppdrag. Veterandagen sammanfaller med den internationella dagen för FN:s fredsbevarande personal. FN:s fredsbevarande personal utgör en central del av världssamfundets arbete för fred och säkerhet och tillkom under Dag Hammarskjölds ledarskap. 2021 markerar vi att det gått 60 år sedan hans död under ett fredsmäklande uppdrag. Jag är glad att kunna berätta att riksdagen i höst i samarbete med stiftelsen Dag Hammarskjölds minnesfond kommer att arrangera ett seminarium om Hammarskjöld och hans gärning. Dag Hammarskjöld var en föregångare och en förebild ur många aspekter, men också en fin skribent. Ur hans bok Vägmärken citerar jag: godhet är något så enkelt som att alltid finnas till för andra. Aldrig söka sig själv. Genom att minnas Hammarskjölds gärning påminns vi också om våra egna möjligheter att göra gott. Den som deltar i en internationell insats är beredd att utsätta sig själv för fara och sidosätta sin egen bekvämlighet och möta sina anhörigas oro för att just finnas till för andra, för att hjälpa människor och samhällen i plågade delar av världen. En enda människas gärning kan göra skillnad, och när många människor förenas av godhet kan de försätta berg. Men det krävs mod, något författaren Margareta Ekström uppehåller sig vid i dikten Instruktioner för skalbaggar. För att man ska flyga måste det hårda skalet klyvas och den ömtåliga kroppen blottas. För att man ska kunna flyga måste man gå längst ut på strået, även om det böjer sig och svindeln kommer. För att man ska kunna flyga måste modet vara större än rädslan och en gynnsam vind komma. Ja, för att åstadkomma något måste man ta risker. Man måste gå längst ut på strået, även om man vet att det kan brista. Modet måste vara större än rädslan. Det är något ni veteraner lär oss idag och alla dagar. Jag hade på förmiddagen äran att samtala med årets medaljörer och fick då ta del av imponerande och gripande berättelser om mod och skicklighet. Det är verkligen exempel på situationer när modet är större än rädslan. I Sveriges riksdag är engagemanget både djupt och brett för Sveriges insatser för fred, demokrati och säkerhet världen över. Det är en del av vår efterkrigshistoria, liksom det är en del av riksdagens beslutsfattande i modern tid. Det är riksdagen som fattar beslut om att sända väpnad trupp till internationella insatser. Kvinnor och män som åtar sig sådana viktiga uppdrag för sitt land ska veta att de har riksdagens och därmed svenska folkets stöd i ryggen. Jag vill också bidra till att riksdagen uppmärksammar veterandagen och era insatser genom nya årliga aktiviteter. Idag på morgonen har till exempel riksdagen för första gången högtidlighållit veterandagen genom en flagghissningsceremoni framför riksdagshuset. Veteraner, idag hedrar och minns vi dem som gjort det yttersta offret och inte kommit hem igen. Vi hedrar och gläds över er som kommit hem. Vi hedrar er som är anhöriga. Som representant för Sveriges riksdag vill jag framföra vår djupa respekt och vår stora tacksamhet till er alla. Idag och varje dag. Tack. Vi kommer nu att få lyssna till veteranhymnen.
framförd av Petra Wahlgren, Per-Erik Domargård och Livgardets dragonmusikkår. Varsågoda. Thank you.
talmannen, han refererar ju till Dag Hammarskjöld i sitt fina tal. Dag Hammarskjöld som ju var generalsekreterare för FN mellan 53 och 61 då han ju störtade i flygplanet där i dåvarande Nordrhodesia. Och citatet som talmannen använde var: godhet är något så enkelt som att alltid finnas till för andra och aldrig söka sig själv. Ja. Det är fint. Ja, precis. Och att göra en insats är ju just det. Att osjälviskt göra avkall på sin egen trygghet och bekvämlighet till förmån för de utsatta. Mm. Sverige har ju jämfört med många andra länder förhållandevis få som har stupat. Men Dag Hammarskjöld är ändå en i raden av ett knappt hundratal svenskar som har fått betala det högsta priset för sin tjänst i det internationella fredsarbetet. Mm. Och den fantastiskt vackra musiken som framförs idag, det framförs av Livgardets dragonmusikkår och fältartisterna. Och den här veteranhymnen nu som vi fick höra, kan inte du berätta om den? Inför invigningen av veteranmonumentet 2013 i samband med veterandagen så fick kompositören Stefan Nilsson i uppdrag att komponera en hymn till veteranerna. Mm. Och tanken från början var att den skulle vara instrumental, men Stefan bestämde sig för att använda sig av Dan Anderssons dikt Det finns i ord. Och resultatet, det fick vi nyss höra, den här storslagna hymnen. Ja, för det är den verkligen. Mm. Så fin. Ja, alltså årets tema på veterandagen är Mali, landet i Västafrika som har nästan 19 miljoner invånare. Ett av världens absolut fattigaste länder. Och ett land också där befolkningen lidit länge av utdragna konflikter som tvingas hundratusentals på flykt och tagit tusentals människors liv. Situationen i Mali är komplicerad. Framförallt är det en komplex säkerhetssituation med en mängd olika väpnade grupper med olika agendor. Olika mål. Det är tomrum som en svag eller icke närvarande stat lämnar efter sig. Att staten är svag, det innebär i korthet att det är ingen eller liten närvaro av polis, av rättsvårdande instanser. Det finns ingen basal service till medborgarna på många ställen i landet. Och det här gör att de här andra grupperna fyller ut det här vakuumet. De här grupperna, de vill inte en sak, utan de har helt olika drivkrafter, ibland flera, ibland någon. De kan drivas av ideologi, av pengar, de kan vara delar av kriminella nätverk, det kan vara en fråga om konkurrens kring resurser. Betesmark, jordbruksmark, access till handelsrutter. Det är ett stort spektrum av olika faktorer som driver den här konflikten. Och varför just svenska försvaret ska vara i Mali, det är ju för att kunna just bidra till säkerheten i landet. Det behöver bli stabilare. Det är en förutsättning för att kunna genomföra fredsavtal och för att landet ska kunna bygga upp sig självt igen och utvecklas, bekämpa fattigdom och se till att man har fred i landet. Det är så att i Mali så har ju FNs säkerhetsråd bestämt sig för att man ska genomföra ett mandat ifrån säkerhetsrådet, och då är Sverige med och stödjer det genom det här militära bidraget. Och det är en ganska omfattande målsättning som FN har med insatsen. Men huvudskälet är just det här att bidra till fred och stabilitet så att landet kan återgå till en vardag, att människor kan få leva i fred och frihet och utvecklas. Barnen kan gå i skolan, människor kan gå till jobbet. Jag minns med värme min första besök i Mali. Jag åkte tillsammans med min make och min son på en rekresa, vilket man gör för att förbereda sig inför en postering. Vi blev så otroligt positivt överraskade av den värme som vi möttes av. Och vi tyckte ändå att det var inte alls den
mediebild som jag hade med mig som mötte mig när vi landade i Bamako. Det var någonting varmare och gladare. Sen finns ju allt det där andra där också. Men jag tycker ändå i mitt dagliga värv att jag möttes ju av otrolig, ja, just värme och vänlighet. Ni svenskar i Mali-missionen, liksom alla andra svenskar i våra olika missioner, ni sätter andra människors frihet före er egen säkerhet, bekvämlighet och tid. Vår mission i Mali, den syftar till att bidra till fredlig utveckling i landet över tid. Men bara nyligen har vi sett hur skör tillståndet är i landet. Med er kamp mot terrorismen så ökar ju tryggheten i Mali, men hela Sahelområdet. Men därutöver så ökar också säkerheten i vårt eget land. Jag vill framföra mitt och regeringens varmaste tack och respekt för er insats. Jag tänker där när man ser det här inslaget, det är så lätt att glömma bort civilbefolkningens lidande. Alltså när man ser på nyhetsinslag eller om krig eller som i Mali, statskupp eller försvårat läge i region. Det är ju mammor och pappor, precis som du och jag, ja. Barn. Och det är ju för deras skull FN gör de här fredsbevarande insatserna. Mm. Det är ju för deras skull som svensk personal ställer upp och gör en insats. Mm. För att den vanliga människan ska kunna leva i fred och frihet. Och vi kommer höra mer om vad olika myndigheterna gör på plats som har just utsänd personal i Mali lite senare. Men nu är det hög tid att återvända till ceremonimästaren. Vi kommer nu att få lyssna till tal av försvarsministern. Ärade veteraner, anhöriga, ers majestät, excellenser, vänner. Vi lever i en tid där det säkerhetspolitiska läget snabbt kan förändras. Respekten för internationell lag och rätt utmanas återkommande. Vi har inte glömt Georgien 2008, Krim 2014, den pågående konflikten i Ukraina och inte heller de ryska giftattackerna på annat lands territorium. Nu senast har vi sett hur den belarusiska regimen iscensatt ett piratdåd när ett civilt flygplan tvingats att landa för att myndigheterna ska kunna fängsla en oppositionell journalist. Detta sker i ett grannland till våra grannländer. Säkerhetsläget har över tid försämrats. Sverige bygger nu upp sin nationella förmåga. Försvaret av Sverige är nummer ett. Men samtidigt så bygger vi säkerhet tillsammans med andra. Finland, Norge, Danmark, Storbritannien, USA, Tyskland, Frankrike, de baltiska staterna och NATO är våra nära samarbetspartners. Genom vår övningsverksamhet bygger vi möjligheten att samverka i olika typer av kriser och olika typer av konflikter. Vi höjer gemensamt tröskeln i förhållande till en motståndare. Det bidrar till fred och det bidrar till stabilitet. Sverige samverkar också med andra i internationella insatser. Afghanistan, Irak, Mali är sådana exempel. Genom samarbetet mot terrorism, kriminalitet och för stabilitet och för samhällsbygge bidrar vi tillsammans med andra till att skapa en bättre och fredligare värld. Men att tillsammans med andra ta detta ansvar, det öppnar också för att med förtroende kunna ta ansvar för stabiliteten i vårt eget närområde. Vi samverkar internationellt, men vi samverkar också i Skandinavien och i Östersjöområdet.
Allt hänger ihop. Veterandagen är viktig. Sedan 2018 är en svensk flaggdag. Med stolthet tänker jag på de insatser som svenska soldater har gjort i fredens tjänst. Det är viktigt med ett nationellt erkännande för värdet av de 120 internationella uppdrag som genomförts i 60 länder. Totalt har nära 70 000 svenska män och kvinnor deltagit i Försvarsmaktens internationella missioner i en obruten tradition på 60 år. I torsdags så deltog jag i Eksjö tillsammans med överbefälhavaren och ställföreträdande arméchefen i medaljeringen av den sista kontingenten soldater som deltagit i Resolute Support Mission i Afghanistan. Afghanistaninsatsen sträcker sig över 20 år och omfattar totalt 7515 svenskar. Vårt engagemang har varit mycket omfattande och det har gjort skillnad. De som deltagit kan känna stolthet över sina insatser. De har fullföljt regeringens och riksdagens beslut. Och många gånger så har jag hört omdömen från andra länders representanter om de svenska soldaternas kompetens och professionalism. Vår största insats nu är Mali. Ett skyttekompani finns inom ramen för FN-missionen MINUSMA. Och specialförbandssoldater deltar i operation Takuba. Här handlar det om kampen mot terrorism, religiös extremism, trafficking, kriminalitet. Det handlar om att stödja ett svagt civilt samhälle och förhindra spridning av terror till andra delar av världen. Och det också när det gäller Europa. Vi stödjer de malaysiska säkerhetsstyrkorna via rådgivning och stöd i gemensamma operationer. En dag som denna så är det väldigt viktigt att minnas alla de som fått betala det yttersta priset för sitt deltagande. Det ska hedras och inte glömmas. Vi ska också hedra de som har utsatts för fysiska eller psykiska skador. Men också alla de som satt fötterna på svensk jord oskadda. Men vi ska också komma ihåg den ovärderliga insats som alla anhöriga har gjort. Deras stöd har varit en förutsättning för insatsernas genomförande. Tack! Alla svenska veteraner förtjänar stor respekt. Man har valt att riskera eget liv för att rädda andras. Och många gånger så har man arbetat under extrema förhållanden. Förmågan att anpassa sig till ständigt förändrade förhållanden och hantera oförutsedda situationer har ofta satts på prov. Man har skapat ordning i kaos. Svenska veteraner arbetar kompetent, modigt och uthålligt för att hantera mycket utmanande situationer. Jag vill på regeringens vägnar tacka er alla för era viktiga insatser i fredens tjänst. Tack så mycket. Ja, här hörde vi försvarsministern bland annat lyfta fram vikten av det här med internationalitet, att arbeta tillsammans, att ja, det är viktigt. Absolut, och tillsammans är också ett av de fem ledord som Försvarsmakten arbetar utifrån. Och i den kontexten så betyder det egentligen då att nationellt arbeta tillsammans med andra civila myndigheter och internationellt naturligtvis med, tillsammans med andra nationer inom ramen för FNs fredsbevarande arbete. Mm. Ja, och det här med tillsammans, apropå det. Så är det långt ifrån bara här som vi firar veterandagen, utan det gör man runt om i landet. Stolt, respekterad och värdefull. Låt det sjunka in lite under dagen. Jag står här på chefen Karlbergs vägnar, chef Veterancentrum. Och idag ska vi högtidlighålla veterandagen. Thank you.
Så jag tänker igen, stolt, respekterad och värdefull. Tack för era insatser. Ja, och här i Stockholm är vi vana att fira veterandagen på Djurgården vid veteranmonumentet. Ja, i normala fall. Absolut. Och när omständigheterna tillåter så ska vi naturligtvis tillbaka dit igen. Tillbaka till Restara som veteranmonumentet heter. Mm. Det invigdes ju 2013 och det är skapat av en konstnär som heter Monica Larsen Dennis. Och Restare på latin betyder att stanna, att vila, att finnas kvar. Är du duktig på latin? Inte alls, men det här har jag fått lära mig. Det kunde du. Det här kan jag. Och det här fina citatet finns också graverat in i en av de tre marmorbänkarna som också är en del av monumentet. Mm, absolut. Och på den andra bänken så finns det ett citat som brukar tillskrivas Voltaire där det står: jag delar inte dina åsikter men är beredd att dö för din rätt att framföra dem. Och på den tredje står det: för att demokratin är skör, för att medmänsklighet måste hävdas, för dig som gör skillnad, för anhöriga som lämnas, för att frihet kostar. Och denna sista texten, den skrevs av en veteran som heter Kallis Amid. Mm. Och den här högtidliga kransnedläggningen, den kommer vi att få se lite, om en liten stund, det som skedde tidigare idag. Men de här kransarna, jag har förstått, de är väldigt viktiga i såna här sammanhang. Berätta om det. Ja, det är inte bara på veterandagen vi lägger ner kransar, utan också i samband med officiella besök. För i en internationell kontext så är det vanligt att man som besökande delegation vill lägga ner en krans vid den okända soldatens grav. I Sverige så har vi veteranmonumentet för det ändamålet. Så det gör man alltså flera gånger om året när, ja, det kommer? Absolut. Spännande. Ja, och som sagt, nu ska vi få vara med om det här högtidliga. Så tillbaka till ceremonimästaren. Alldeles strax kommer vi att få se kransnedläggningen som genomfördes på veteranmonumentet tidigare idag. Men först kommer vi att få lyssna till Bred dina vida vingar, framförd av Livgardets dragonmusikkår. Solist är Filip Amunds. Varsågoda. Thank you.
Ja, här var det ju två kransar som lades ner, kan man se. Vad betyder just de två kransarna? Ja, alltså, som vi såg i klippet här så kransarna är försedda med band. På det ena bandet står det i fredens tjänst och på det andra bandet så står det så att säga den som varifrån kransen kommer. Mm. Och på den krans som hans majestät konungen la ner så står det Sverige på det ena bandet, så det är alltså från riket. Mm. Och den andra kransens band så står det Sveriges veteranförbund. Så att den kransen är från veteranerna själva kan man säga och den lades ner genom ordföranden i Sveriges veteranförbund, general Sverker Göransson, som vi naturligtvis känner ifrån hans tidigare roll som överbefälhavare. Just det. Och nu ska vi tillbaka till Sveriges närvaro i Mali. Polismyndigheten har även de en utlandsstyrka som utgör svenska polisanställda i internationell tjänst och då bland annat i Mali. Och sen 2015 så har de haft 35 poliser där i området. Polisens utlandsstyrka är det sätt som polismyndigheten bedriver freds- och säkerhetsfrämjande verksamhet. Själva utlandsstyrkan består av medarbetare som tjänstgör en viss tid, ett år oftast, och tjänstgör då i våra insatser för FN, EU eller OSSE. Bidrar med sin kompetens och sen går tillbaka till sin ordinarie placering. Vårt uppdrag är att dels bidra till tryggheten för lokalbefolkningen i insatsområdena, men också att bistå dem i att bygga upp egna fungerande polisverksamheter. Vi bidrar med strategisk rådgivning till departement, till polisledningar, men också till kollegor som arbetar som poliser bland lokalbefolkningen. Så det är både rådgivning och kunskapsöverföringen och målet är ju att de här länderna så småningom ska kunna axla ansvaret själva för sin egen säkerhet och polisverksamhet. Det här är ju insatser som har utvecklats och blivit allt mer komplexa under de senaste decennierna. Och därmed har också polisens roll blivit allt mer central. Det behövs både militär, polisiär och annan kompetens för att driva de här insatserna. De är väldigt omfattande i sina mandat. Det kan handla om att bygga upp egentligen fungerande statsstrukturer. Och där är ju naturligtvis rättsväsendet och polisen en helt central funktion till att på plats öka tryggheten för lokalbefolkningen i krigsområden där det ofta är stor osäkerhet även när insatserna pågår. Hej, Vojkan Filipovic heter jag. Jag är placerad av den svenska polisen i Mali, i den utlandsstyrkans kontingent, tillsammans med mina kollegor Henrik Moreau och Peter Hultqvist. I korthet kan vi säga att mandatet går ut på att stödja den fredsprocess som är undertecknad 2015 samt att stödja den maliska polisen i dess utveckling och utbildning. Min konkreta roll här är att tillsammans med företrädare för EU samköra de utbildningsinsatser vi båda har gentemot den maliska polisen. Veterandagen är viktig för att det är en möjlighet för poliserna tillsammans med andra myndigheter, Försvarsmakten och andra civila myndigheter, hedra alla som har bidragit till freds- och säkerhetsfrämjande insatser. Man gör det genom en viss uppoffring för egen del och den ska hedras. Och jag vill passa på därför att framföra mitt tack till alla som har tjänstgjort för polisen i freds- och säkerhetsfrämjande insatser och jag hoppas verkligen att det finns möjlighet för oss att träffas på plats på Gärdet igen nästa år. Ja, det finns ju verkligen ett uppdämt behov av att få träffas på riktigt. Så att jag håller med nu. Jag hoppas verkligen att vi får träffas på riktigt nästa år. Ja, det hoppas vi verkligen. Det är rena lyxen att stå här med dig bara. Ja, verkligen. Hörrni, det finns en annan myndighet som arbetar för fred och för stöd och demokrati och kvinnors rättigheter. Och det är Folk Bernadotte-akademin. FBA, Folk Bernadotte-akademin, är myndigheten för fred, säkerhet och utveckling.
och ett av våra uppdrag är att sekundera civil personal till fredsfrämjande insatser, bland annat i Mali. Vi rekryterar specialister inom olika områden, observatörer och chefer som sedan arbetar på insatser som leds av FN, EU och OSSE. FBAs personalbidrag bidrar till att stärka kapaciteten hos insatserna att verka inom mänskliga rättigheter, demokrati, rättsstatens principer och jämställdhet. Och våra utsända ser vi som en mycket viktig del i det globala arbetet för fred. Deras tid och expertis gör skillnad, uppdrag för uppdrag. I Mali så stöttar FBA bland annat EUs kapacitetshöjande insats EU-Capsahel Mali med politisk rådgivare, jämställdhetsrådgivare och andra experttjänster av strategisk betydelse för att insatsen ska kunna uppfylla sitt mandat och bidra till en positiv utveckling i landet. Vi stöttar även FNs verksamhet i Mali. Och nu ska vi höra från en av våra tidigare utsända till UN Women, Susanna Rudehill. Jag kom till Mali med uppdraget att verka för kvinnors deltagande i fredsbyggande. Till exempel för att kvinnor skulle få en röst i den nationella fredsprocessen. Situationen för kvinnor i Mali är svår. Det finns ett utbrett våld, en brist på tillgång till utbildning, sjukvård och politisk och ekonomisk delaktighet. Men det finns ljuspunkter. Jag var med i ett team som stöttade framtagandet av en nationell handlingsplan för FN:s säkerhetsråds resolution 1325 för kvinnor, fred och säkerhet som fick en stark politisk uppbackning. Det har även skett historiska framsteg för kvinnors deltagande i fredsprocessen, där kvinnor nu för första gången sitter med i kommittén för fredsavtalets genomförande. Stora och viktiga insatser som görs där ute i världen. Du Daniel, nu ska vi prata om Invidzonen, som ju är ett nätverk för anhöriga, gjort av anhöriga. Helt rätt. Det är alltså de som ni lämnar efter det när ni åker på sina uppdrag. Ja, men eller hur. Och som jag sa tidigare så våra anhöriga, de gör en minst lika viktig insats här på hemmaplan. Och den insatsen innebär ju också uppoffringar. Så för många anhöriga så är det här en väldigt viktig möjlighet att kunna ha den här tryggheten i ett nätverk med andra som är i samma situation som de själva. Förstår jag verkligen. Och de har också haft en kör. Den vilar nu, men 2013 så startades en kör. Och det skrevs då en låt 2013. Texten stod Jonas Karlhage för. Eller musiken står han för. Men själva texten kom ju från just alla anhöriga. Ja, precis. Så alla i kören fick skriva ner sina tankar och känslor som de hade kopplat till att just sin soldat var ute på insats. Mm. Och de här texterna och citaten sammanfördes sen till den här låten. Och nu ska vi föra det. Och lyssna noga nu på texten. Ibland vill jag bara vara liten, få gömma mig i en famn. Jag vet vem du var, men vem kommer hem? Hur kunde jag låta dig gå? Du är för alltid i mitt hjärta, en plats här hemma står tom. Ett omöblerat rum i kärlekens hus, där doften av dig stannat kvar. Tanken vandrar över bergen till dig, min älskade vän. I stunder då vi är tillsammans, i mitt minne är du alltid.
finns hos dig. Jag som är kvar, jag är stark och jag klarar mig. Men kom snart hem till mig igen. Din insats är stor i det som du gör, precis som det du gör här. Jag stannar i hoppet, det är allt som jag har. Jag rår inte över något mer. Och kan jag förstå vad som händer? Du är ju så långt bort från mig. Jag känner inte doften av vinden eller livets ture där du är. Jag som är kvar, jag är stark och jag klarar mig. Men kom snart hem till mig igen. Jag försöker förklara men möts av tomma ord och blickar. Beslutet är vårt tillsammans. Jag finns här bredvid, för jag älskar dig. Din tanke vandrar över bergen. Tanke vandrar över bergen. Till dig min älskade vän. Vi stöder och vi är tillsammans. I mitt minne är du alltid jag. Jag finns hos dig. Jag som är kvar. Jag som är kvar. Jag är stark och jag klarar mig. Men kom snart hem till mig. Vi kommer nu att få lyssna till tal av överbefälhavaren. Ers kungliga höghet, herr talman, försvarsministern, ordförande veteranförbundet, hedersgäster, ärade veteraner, mina damer och herrar. Att snabbt kunna möta nya förutsättningar, det är någonting som vi veteraner är vana vid. Det är en självklar del av alla insatser. Det är också en del av vår militära profession. Det där med att tvingas hantera det okända och snabbt gilla läget när något förändras. Jag tror, eller till och med påstår mig veta, att det också är en del av det som lockar. Det blir en del av upplevelsen, av äventyret, vid sidan om det viktiga uppdraget. För andra året i rad så anpassar vi högtidlighållandet för våra veteraner. Vi gör det med självklarhet, för vi är en del av samhället och för att det förväntas och krävs av oss. Förra året var vi på Livgardet. Idag är vi här framför Berga slott i Haninge garnison. Pandemin till trots fortsätter Försvarsmakten att lösa sina uppgifter. Just nu skapas morgondagens veteraner. Oavsett om den insatsen sker långt borta eller här hemma. Och de skapas under delvis nya förutsättningar. Förutsättningar som påverkar såväl soldater som anhöriga. Det kan handla om karantäner, det kan handla om inställda ledigheter. Ni vet, sånt där som kan ge upphov till
extra skav och oro i relationen till nära och kära. Den relation som behöver vara stark under en insats. Jag vill därför säga tack till er anhöriga för ert oumbärliga och osvikliga stöd detta svåra år då så mycket ställts på ända. För 2 veckor sedan då halades den svenska flaggan i Afghanistan. Efter nästan 20 års närvaro så avslutades den svenska militära insatsen. En insats där vi alla som varit där och som gjort skillnad men som också inneburit uppoffringar, skadade och stupade. Jag vill rikta ett särskilt tack till alla kvinnor och män som under åren ingått i det svenska bidraget i Afghanistan. I förrgår hade jag förmånen att få medaljera den sista svenska kontingenten efter att de kommit hem till Sverige. Det kändes både historiskt och fint. Det är nu över 1 år sedan som jag själv besökte en pågående insats utomlands. I normalfallet är jag just i Afghanistan eller Mali och på andra platser där Försvarsmakten finns flera gånger om året för att följa verksamheten och genomföra möten. Men framförallt för att träffa soldaterna och sjömännen. De som med fara för sina egna liv långt hemifrån skapar säkerhet för andra. Jag saknar de där stunderna av samtal som kommer när jag får följa med ut på en patrull, äta lunch i matsalen eller vara med på ett träningspass inne på en kamp någonstans. Det kan vara tidigt en morgon, just när solen är på väg upp och innan hettan slår till, eller under stjärnorna och en svalkande skymning. De där samtalen är oerhört viktiga för mig. De ger mig perspektiv, de ger mig energi och de ger mig insikter. Men jag saknar också miljön. Trots alla dessa dofter av damm och diesel och kol som jag tror att alla vi veteraner känner igen, nästan oavsett vilket insatsområde vi verkat i. De där dofterna som tillsammans med skyddsvästen, hjälmen och vapnet gör att man blir så där alert, men också väldigt ödmjuk inför livet. Idag minns vi och hedrar dem som tvingas betala det yttersta priset. De som inte längre är med oss. Vi hedrar också de som skadats. Och vi hedrar alla de som kommit hem oskadda. Att göra en insats, det är att få uppleva ett äventyr. Att lära känna och utveckla sig själv. Men det handlar framförallt om att göra skillnad för andra. Och om att ge kärlek till sin nästa. Så svaret på frågan, did you give the world some love today, är förstås enkelt. Veteraner, yes you did. Did you give the world some love today, babe? Did you give the world some love today, babe? You gave me lots of love, that's true. You give the world some love and too. Saw our weary men. Were you quick to realize the thing he needed most was a kind look from your eyes? When you saw an angry face from the faces that you scanned, did you open up a bit with a flower from your head? Oh, your heart is always full of love, babe. And you gave me lots of love today, babe. Will you also keep the world in mind? Tell me what you did for a romance.
Everybody in this world has to do a whole lot more than love the one they spend their lifetime looking for. You just can't keep your love in a cozy little shell. You gotta love the one you love and the whole damn world as well. Everybody in this world has to do a whole lot more than love the one they spend their lifetime looking for. You just can't keep your love in a cozy little shell. You gotta love the one you love and the whole damn world as well. You gotta make this one big loving world, babe. Help to make this one big loving world, babe. Oh, yeah, you gave me lots of love. Did you give the world some love? Did you give the world some love? Did you give the world some love today? Hey, did you give the world some love today? Did you give the world some love today? Hey, did you give the world some love today? Hey, yes, you did. Tack för din insats. Did you give the world some love today, baby? Med Jill Jonsson från Fältartisterna tillsammans med Martin Entorp på piano, Barbro Lindqvist på gitarr och Petra Wahlgren på fiol. Ja, ÖB hade ett väldigt personligt anslag i sitt tal. Så fint att höra honom också. Han har också erfarenhet givetvis och pratar om det här med att ge kärlek till världen, att det är så betydelsefullt. Jag kan nästan tänka mig att det blir rätt personligt väl när man är ute så där. Ja, verkligen. Det innebär ju en uppoffring inte bara för den som åker iväg utan också för familjen på hemmaplan så att säga. Mm. Och min erfarenhet är att också uppdraget på plats blir väldigt personligt. Man är trots allt där för att hjälpa människor i en utsatt situation under svåra förhållanden. Och många gånger under svåra och riskfyllda omständigheter. Mm. Det påverkar i alla fall mig på ett väldigt känslomässigt plan att göra insats. Och det kräver också ett personligt engagemang långt utöver vad man är kanske van vid här hemma i Sverige. Är det något som du har tagit med dig? Tar man med sig det hem sen, tycker du? Absolut, det gör man. Ett sätt att premiera och visa uppskattning för specifika insatser, det är ju detta med medaljer. Ja. Du har gjort ganska bra ifrån dig, ser det ut som. Ja, jag har också fått några medaljer. Ja. De flesta är ifrån de insatserna jag har varit på. Bland annat kan vi nämna den blåa. Det är Försvarsmaktens medalj för internationella insatser. Ja, och det står en tvåa. Då har du fått två sådana. Ja, två sådana, precis. Och sen men även FN och andra internationella organisationer som leder insatser har ett eget medaljsystem då. Men är det så här, när du möter en annan militär, tittar man så där som att det är nästan som ett visitkort? Ja, men det gör man. Det gör man. Och jämför lite? Ja, lite grann så. Och även om medaljerna långt ifrån är ett komplett CV så berättar det ändå lite grann om vad man har gjort och vilken erfarenhet man har. Det är klart. Jag är glad för mitt simborgarmärke, men... Ja, ska du bära med stolthet? Ja. Men idag då så har man ju då delat ut jättefina medaljer. Och det skedde ju lite tidigare, som sagt, vid veteranmonumentet. Och kan inte du berätta nu, Daniel, vad är det för medaljer man har delat ut? Ja, och vi kommer ju få se medaljeringen alldeles strax. Men innan dess så ska vi kika lite grann på medaljerna då. Ja.
Och då har vi de här på vårt medaljhyende. Ska vi hålla koll på manuskorten? Ja, de flyger iväg. Jag håller i dem. Du håller dem. Tack. Längst, vi börjar här till vänster. Och då är det med Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver med svärd. Den kan tilldelas för stort personligt mod och eller förtjänstfulla insatser under svåra förhållanden. Mm. Och att det finns ett svärd på, det betyder att insatsen man har gjort, det har varit under strid eller under stridsliknande förhållanden. Men kan man få en sån postumt? Ja, det kan man. Men då är den i en högre valör, så då är den i guld. Aha. Så att det här är just silvermedaljen. Då. Om vi går vidare till mitten här så har vi Försvarsmaktens medalj för sårade i strid. Och namnet säger ju lite grann att den blir man, kan man bli tilldelad om man har blivit sårad i strid eller under stridsliknande förhållanden. Och även den finns i valören guld och den tilldelas postumt. Och någon av, det är två som har fått en sån idag? Två stycken ska vi få se alldeles strax här. Mm. Och den sista medaljen är Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver. Och den skarpögde ser vi att den är till förväxling lik den första, men den saknas svärdet på medaljbandet. Just det. Och den här kan vi då dela ut för stort personligt mod eller för förtjänstfulla insatser som gagnat Försvarsmakten. Så att den kan vi också dela ut för förtjänster här hemma i Sverige till exempel, och det behöver inte vara under strid då. Så att den har ett lite bredare användningsområde. Just det. De är otroligt vackra faktiskt, får man säga. Ja, men nu blir det ju spännande, för nu ska vi få se hur det såg ut lite tidigare idag. Major Max Ulleberg Sollentuna tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver med svärd för att med stort personligt mod och med hög integritet förtjänstfullt lett förbandet under svåra förhållanden i samband med attacken mot Camp Taji, Irak, mars 2020. Menig Kjell Jonsson Alicante tilldelas Försvarsmaktens medalj för sårad i strid i silver med anledning av striden i Gaza 1957. Menig Kenneth Nyberg Vänersborg tilldelas Försvarsmaktens medalj för sårad i strid i silver med anledning av striden i Kongo 1961. Det är
Fanfar! Sergeant Ann Fernström Ockelbo tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för att med stort personligt mod på ett förtjänstfullt sätt under pressade förhållanden möjliggjort förhandling av en fredlig lösning med en beväpnad och fientlig milis Timbuktu, Mali, september 2019. Korpral William Stålhök, Stockholm, tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för att med stort personligt mod på ett förtjänstfullt sätt under pressade förhållanden möjliggjort förhandling av en fredlig lösning med en beväpnad och fientlig milis Timbuktu, Mali, september 2019. Löjtnant Nils Bergqvist, Sollentuna, tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för sina förtjänstfulla och mångåriga insatser inom bildunderrättelse, fototolkningsförmåga och bildalstrande sensorer. Att genom sin expertis och outtröttliga strävan stort gagnat Försvarsmakten i såväl nationella operationer som internationella insatser. Uppsala 2021. Kommendörkapten Filip Backus, Uppsala, tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för sina förtjänstfulla initiativ och avgörande insatser under pandemins inledning genom att utveckla nytt koncept Gloria för provtagning till gagn för Försvarsmakten och andra myndigheter under rådande pandemi. Sverige 2020. Avdelningschef Marita Kyller, Enköping, tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för förtjänstfullt ledarskap och insatser under pressade förhållanden inom logistik och upphandling, vilket varit betydande för att Sverige kunnat öka kapaciteten på materiel och utrustning, vilket sannolikt har räddat liv och utökat sjukvårdens uthållighet till gagn för Försvarsmakten och samhället under rådande pandemi. Sverige 2020.
fanfar. Ja, det här var ju från tidigare idag, men det här högtidlighållandet håller ju på hela dagen. Ja, det stämmer. Man kan gå dit. Absolut. Det är många veteraner som naturligtvis väljer att, trots att det inte är något publikt arrangemang, ändå besöka monumentet den här dagen. Och nu ska vi få se lite bilder på hur det såg ut för ett par timmar sedan. På plats vid veteranmonumentet efter det att vi var klara med våra förinspelningar så har vi ett antal av våra ideella samarbetsorganisationer som tillsammans köpt in blommor. Och sen fanns de vid monumentet så att veteraner som kom dit och besökte hade möjlighet att plocka en blomma och lägga upp på monumentet, lägga den och skänka en tanke till kamrater som fått betala det högsta priset. Vad fint! Mm. Så det finns det nu om man vill gå dit alltså? Absolut, det går bra att besöka under hela dagen. Otroligt. Ja, hörni, vi ska fortsätta det här och med att vi har ju pratat om att Mali är temat för dagen. Och vi har tidigare pratat om olika civila myndigheters arbete i Mali. Det försämrade säkerhetsläget i Mali med ökade hot, fler internflyktingar och fler dödsoffer, både bland civila och de maliska säkerhetsstyrkorna, fordrar att Minusma förändrar sitt sätt att agera. För det krävs ett förändrat uppträdande och en annan sammansättning av förband och förmågor. Syftet med förändringen är att snabbt kunna ingripa där implementering av fredsavtalet eller säkerheten för civilbefolkningen hotas. Förändringen benämns adaptation och är ett prioriterat uppdrag till Minusma från FNs säkerhetsråd. Det här uppdraget innebär att vi efterhand tillförs fler kvalificerade markförband, fler helikoptrar och fler luftburna spaningsfarkoster med mera. Konfliktens karaktär ställer också krav på ett mer robust uppträdande av förbanden. Minusma kommer att fortsätta verka med de traditionella infanteribataljonerna i de sektorer vi finns för att säkra befolkningscentra och stödja fredsavtalet. Till det kommer en så kallad Mobile Task Force eller stridsgrupp med mobila och tillfälligt sammansatta militära styrkor som snabbt ska kunna kraftsamla och ingripa där våldsamheter uppstår. Det svenska förbandet är ett välkommet bidrag till Minusma med personal, utbildning och utrustning lämpade för kvalificerade uppgifter under utmanande förhållanden. Förbandet kommer att användas för säkerhetsoperationer i centrala och norra delarna av Mali, där behoven uppstår. Förändringen, eller adaptation, syftar till att stärka Minusmas förmåga att fullgöra sitt mandat och bidra till fred och säkerhet i Mali. Ja, och där fick vi se om det militära bidraget till insatsen i Mali. Just det. Och det är ju så att FN-insatserna består ju oftast av både civila och militära komponenter. Där båda egentligen behövs för att den andra ska kunna fullgöra sitt arbete. Mm. Och nu ska vi få en mer personlig hälsning ifrån generallöjtnant Dennis Gyllensborre med anledning av veterandagen. Ärade veteraner, mitt namn är Dennis Gyllensborre. Jag är chef för den militära delen i FNs fredsbevarande insatser i Mali. Det är en styrka som omfattar cirka 13 300 soldater från 61 länder. Vi är här för att bidra till fred och stabilitet. Inom ramen för vår styrka så har vi ett viktigt svenskt bidrag som fullgör sitt mandat var helst det behövs i landet. Det är ett viktigt bidrag som också utgör en förlängning på det långa historia vi har med svensk deltagande i FN-operationer allt sedan 1948. Och det har utan tvekan lagt grunden för det goda anseende som svensk personal från Försvarsmakten har runt om i världen. Jag vill personligen tacka alla er veteraner som på olika sätt har bidragit till fred och säkerhet runt om i världen, men också bidragit till det goda anseendet som Sverige har och som Sverige är beroende av. Och avslutningsvis vill jag också rikta ett stort tack till alla era anhöriga som
indirekt och på ett mycket betydelsefullt sätt också har bidragit till fred och säkerhet och till vårt goda varumärke. Tack ska ni ha. Får jag be samtliga att stå upp? Giv akt! Spela nationalhymnen. Ja, Daniel, nu börjar vi närma oss slutet på den här fina dagen. Det har gått väldigt fort. Ja. Vad är det som återstår? Ja, nu väntar vi på att musikkåren ska få spela det stycke som förknippas med Missing Man Formation. Och det är en överflygning, i det här fallet med fyra stycken JAS 39 Gripen som flyger i formation. Och vid given tidpunkt så är det ett av flygplanen som ändrar kurs och stiger brant uppåt. Det är så imponerande. Ja, och namnet och flygplanens formation och rörelser talar ju för sig självt där. Mm. Överflygningen som vi får se, den genomfördes över monumentet i förmiddags. Mm. Så att jag är säker på att många stockholmare har sett den redan. Ja, och nu ska vi få förmånen tillsammans med er tittare att få se det på lite, lite närmare håll. Och med det så säger vi tack så hemskt mycket för oss och så hoppas vi innerligt att vi ses på Djurgården tillsammans nästa år. Absolut. Och med lika fint väder. Ja, självklart.